Välkommen till Liers säkerhetscentrum. Ett av våra system heter Lier TG60. Det kanske låter som ett konstigt namn, men TG är en förkortning för tyskans ord för stämpställning, Tragerüst. 60 betyder 60 kilonewton, motsvarande 6 ton. TG60 är alltså ett stämpsystem med en tillåten last per spira på upp till 60 kilonewton. Systemet är baserat på allroundställningens beprövade kransar och kilkopplingar. Men istället för lösa spiror använder man ramar. De består av 2 spiror, horisontalstag och inbyggda diagonalstag. Ramarna finns i 3 olika modeller. En startram med 2 kransar som används för utbottning. En halvmetersram som ofta används på toppen för utjämning av höjd. Men i mitten använder man enmetersramar som utgör de största delarna av tornen. TG60-ramarna monteras alltid i gavlarna på tornen och de är alltid 1,09 meter breda. Ofta använder man också 1,09 mellan gavlarna och här monteras vanliga allround horisontalstag och diagonalstag. Avståndet mellan tornen utgörs också av vanliga allround-komponenter och kan varieras beroende på belastning. Vid låga laster har man långa avstånd mellan tornen och vid mer koncentrerade laster så ställer man tornen tätare. Vid riktigt höga laster kan man ställa ramarna så tätt som 25 cm. Till TG60 finns det flera olika typer av toppskruvar, men de populäraste är den här korstoppskruven för antingen 1 eller 2 HT20 träbalkar. Den andra är den här skruven för HEB 120 stålbalk. I botten används lastfördelande underslag, så kallade dynor. Bottenskruvar med solid gängstång och hög bärförmåga. Ett bra tillbehör är den här sänkfoten. Den låses med en låsbygel i sitt höga läge för gjutning. När betongen har härdat och stämpställningen ska rivas tar man ur låsbygeln, slår bort kilen och hela ställningen sjunker ett par centimeter. På så sätt släpper spänningen och formen och vidare stämpställning kan demonteras mycket enklare. Montering kan med fördel göras inifrån tornen. Varje färdigt bomlag kan förses med plattformar och skapar därmed en fallskyddad arbetsplats. Därifrån kan nästa bomlag monteras och plattformarna lyfts upp efterhand. Först monteras ramarna på gavlarna. Sedan monteras horisontalstag. Därefter monteras diagonalstag. Dessa kan monteras på utsidan eller insidan utan att bärförmågan påverkas. Observera att tapparna på ramarna ska vara neråt för att möjliggöra toppskruvar högst upp. Alternativt kan tornen monteras liggande på mark och därefter lyftas på plats med hjälp av kran. För detta kan man montera ett fäste för kranlyft. Till TG60-systemet så finns det många tillbehör, men det största tillbehöret är egentligen hela allround-systemet. Eftersom båda systemen är baserade på de beprövade kilkopplingarna och kransarna kan de kombineras. På så sätt kan man skapa inplankande arbetsbomlag, konsoler, utkragningar och tillträdesleder. På så sätt skapar man inte bara en säker formställning utan även en säker arbetsplats för formsnickare, armerare och betongare. En lösning som ger dig som användare mer möjligheter. Kontakta oss på Lier så berättar vi mer.